Hallå där och varmt välkomna till en ny vlogg. Nu är vi på plats i Miami, Denise favoritställe, och vi ska börja med en liten frukostbrunch typaktigt här på något som heter Angelinas. Här har vi hela gänget på plats, redo för lite. Jag har en belgiska våfflor annat tror jag. Semestermat. Vad har du beställt, Libby? Har du köpt el? Nej. Vad har du köpt då? Jag köpte våffla. Våffla? Brorsan då? Jag köpte våfflor. Vad ska du ha på då? Socker. Nej, va? Idag ska jag dricka öl. Ska du dricka öl idag? Vad säger du? Nej. Ja, jag tror inte det är sant. Nej, men alltså, vem har ni umgåtts med? Jag har umgåtts med farfar, den snusar och öla. Där åker han på det. Farfar snusar öla. Vi har ju fått lite frågor om våra bilder som blir lite så här blurriga, koniga. Och de är tagna med den här kameran som jag köpte till Denise i julklapp. En Canon IXUS 70 som är från 2007, så det är en så här klassisk digitalkamera som man hade förr när man bara så här plockade med den i fickan och tog kort på allting. Denise har fått in sin första portion här, eller måltid, vad säger man? Vill du säga vad det är vi har framför oss? Här framför oss har vi en äggröra med surdegsbröd, två skivor. Sen har vi även skivad svamp med skinka och spenat. Så det hör inte till vanligheten att vi käkar. Pappa, jag vill inte ha yoghurt. Det ligger bredvid tror jag, gubben. Då kan jag äta upp den. Men det är därför jag har beställt bredvid till dig. Du ska inte få någonting på. Du får det i en skål tror jag, så det är lugnt. Men grädden då, som ser ut som mjukglass, gillar du den eller? Fast det är mjukglass. Det är också bananer. Två bananer. Två bananer. Får jag också? Det blir inte vad du har fått. Nej. Vad är det? Aj, aj, aj. Samma som dig, Livli. Pappa och du körde exakt samma. Fick du nu då? Ja. Min number two. På ordered, men jag beställer lite gröt. Också. Med frukt på. Ser det bra ut? Ja. Ja, men smaklig måltid allihopa då. Alla är igång förutom den här lilla. Hon verkar... Nej, hon är igång. Hon är igång. Nice. Ja, Angelinas, det får verkligen godkänt. Och nu så drar vi vidare mot bilen igen. För nu ska vi ner mot... Jag tror att det blir mot South Beach och stranden faktiskt. Känns som att vi är ett ganska posh område om man säger så. Sett till hur människor klär sig och hur bilar och sånt ser ut. Här kommer de två små också. Hej hej Livli! Nu drar vi till stranden. Livet blir inte alltid vad man tänker. Så att det blev inget strandhäng för oss vuxna idag. Utan Vince fick hänga lite på lekparken. För att Livli somnade i bilen. Så jag tog hand om Livli tills hon vaknade. Genom att bara... Han liksom var med henne i bilen och liksom lite musik och så vidare. Sen så drog vi till Publix och handlade, för vi har faktiskt ett nytt boende som jag tänkte visa nu. Så jag börjar väl här vid dörren. Det är en liten hall som man bara kan passera så här. Står lite väskor och barnvagn och sånt. Och det första man möts av sen, det är det här, jag menar, öppna planlösningen mellan ett kök och ett vardagsrum. Jag ska visa mer alldeles strax. Men här har vi ett stort sovrum med riktigt nice view över bukten ändå. Får jag väl lov att säga. Första boendet på resan som faktiskt är lägenhet också. Vi har bara bott i hus eller radhus nu hittills. Men ja, här inne tycker jag att det är... Ja, men det är riktigt nice faktiskt. Ett litet garderobsutrymme, lagt väskor och sånt. Ett badrum här. Tjena, tjena, det var jag filmade nyss. Och ut här emellan så är det ett badrum till. Ett garderobsutrymme till. Det var inte ett garderobsutrymme här. Vad var det här då? Okej. Skåpsutrymme typ. Fel av mig. Här är ett garderobsutrymme i alla fall. Och här sovrum nummer två. Med dubbla sängar så. Det ska vara 111 kvadrat ytan. Den här lägenheten. Och det tror jag kan stämma. Liten köksyta här ute. Köket här. En liten piga här. Hejsan. Hur mår du? Ska vi byta? Kan du byta? Jag kan byta. Vad ska du kolla på då? Jag kollar Musse Pig. Kan vi fixa? Är inte superkattungarna bra? Jag vill ha Musse. Ja, vi fixar. Vi fixar. Musse dras igång. Är du nöjd? Mm. Köket här, bra ytor, kylfrys, mikro, diskmaskin, spis, allting. Nice med en köksö och nice också med
Ja, men i stort sett samma vy som från sovrum nummer ett utöver bukten då. Så det fick bli den här sidan den här gången. Det var inte riktigt meningen. Vi hade ett hus som vi inte var helt nöjda med, så att vi bytte helt enkelt. Går vi ut här. Det blåser nog lite nu, men jag tror kanske att micken gör jobbet. Och då har vi Denise, Maggan och Vince nere i poolen där. Så de är nere och chillar lite, tar ett eftermiddagsdopp kan man väl kalla det. Och vi har väl en hyfsat stor väg här nedanför, men jag tycker inte att det stör jättemycket hit upp. Lite feta skylines och någon som är ute och brappar på vattenskotern, och så här ser det ut idag. Typ 27 grader varmt kanske, så att det är ändå en perfekt värme skulle jag säga. Okej, vart är vi på väg nu då? Till Stanley Panther. Stanley Panther? Mm. Då får du förklara för tittarna vem det är, för de kanske inte vet. Det är en maskott. En maskott till vem? Hi. Till Panthers. Panthers? Okej. Okay. Vad längtar du mest med den här matchen då? Hello. Hej. Köpa goda saker. Köpa goda saker? Vad ska det vara då? Minimunk. Minimunk. Ja, det är inte dåligt. Det är gott. Alltså det stora på en jättevarm sjön. Var en varm sjön? Jag letade alligatorer i den. Och det gick bra också? Nice. Jag kunde doppa ansiktet. Mm, så här. Ja, jag såg det från balkongen. Brorsan, vad står det här då? Vit Mercedes. Mäktigt. Vit Mercha. Jag har en vit Mercha som är en polisbil. Okej, okay. Ja, just det. Jaha, vart är vi någonstans? Vino. Får du berätta? Ska jag berätta? Men vem ska vi leta rätt på nu då? Stanley Panther. Det stämmer. Han borde vara här inne va? För det här är Panthers Arena. Mm. Den heter nu för tiden Amaranth Bank Arena. Vad heter den för tiden? BB&T Arena när jag var här senast. Nu är det en ny sponsor som är inne. Vince, visst är det sjukt att man kan spela hockey där det finns palmer? Ja. Ja, här sitter de och smäller upp sina solstolar. Innan match. Här dricker de nog öl, Vince. Och grillar. Tror jag. Laga mat. Ja, nu står vi i kö här och väntar på insläppet. Jag tycker det är lite sjukt att det är typ insläpp en timme innan match. Ser ut så här på den här sidan, huvudentrén. Och ja, men gällande en timme innan match, jag tycker liksom att det är så mycket där inne att se och göra och det, så att det borde vara tidigare insläpp. Men jag tror att det var något specialare på den sidan, någon BMW entrance. Jag har tänkt på allting när man till och med har klippt ut en buske. Det ser ut som en panter. Vem såg du precis? Panter. Var tog han vägen? Stanley kom. Jag tror jag det. Vart gick han? Här står det i alla fall en fet BMW, brorsan. Okej, så vi såg precis Stanley Panther, men var tog han vägen? Nej, han sprang iväg. Men ska vi dra till shoppen så länge då, eller? Ja. Ja. Här är shoppen, tror jag. Oj, man gick in där. Riktiga turister som inte hittar. Panthers, tror jag. Ja. Men vi får kolla på barngrejerna då. Florida. Jag vill ha röd. Kolla, där är en Star Wars-tema. Kom, följ med. Alltså, det är brutalt mycket folk här inne. Det är typ svårt att röra sig. Det kanske syns. Jag vet inte hur ljudet tas upp heller, men det borde vara bra med de här mickarna vi kör idag. Här är Star Wars-tema, va? Ser du? Vad hittar du nu då? Vad hittar vi? Enhörning. Vad heter det på engelska? Helt rätt. Vem gillar det då? Livli. Ja, men hon gillar inte intron. Nej. Du hittar typ som en guldkedja fast den är blå. Här har du guldkedjan. Som man hänger runt sig. Men ja, kanske inte så mycket att hurra för om vi ska vara ärliga. Hittat en tröja. Andra kapten. Ekblad. Ekblad. Nice. Samma vinkel som dig. Kör vi lite ombyte. Aaron Ekblad. Andra kaptenen, han är redo. Tröja på. Snygg den var. Nice. Ja, här sitter han. Vi har hittat våra platser och kan käka en ostpizza, va? Gillar du det? Ja. Grymma platser. Precis lika bra som på Tampa-matchen häromdagen. Och du får uppleva NHL två gånger på samma vecka. Förstår du hur galet det är? Det fick du också. Ja, det får jag också. Det är sant. Jag är också tacksam. Så att nu sitter vi och väntar in uppvärmningen här att de ska komma. Det är mycket barn med skyltar och sånt där på andra sidan om ni ser. Och
Ja, men det känns att det är en tidig lördagsmatch. Det är väldigt mycket familjer och sånt på plats. Så att det här ska bli riktigt nice. Hörde du kattljudet? Wow, så livets idrott, livets sport, idrottens idrott. Jag ser att de går ut just nu. Jag älskar det här, det har hela mitt hjärta. Det har blivit dags för introt här inne och det är en ljusshow utan dess like. Stanley Panther var på isen precis och Vincent njuter. Nersläpp och jag kommer lägga undan vloggkameran en stund. Nu får vi se hur matchen går. Let's go! Båda lagen får vi väl säga, med tanke på att vi har bekantskaper i båda. Ja, då var vi utanför arenan igen och det är en riktig så här, ja, men ljuskock att komma ut. Ruggigt ljust. Pappa! Lite lugnare pappa, nu än när vi klev in. Ja. Du kan åka med mig. Ja, okej. Okay. Kan du bära upp mig? Ja, du kan klättra. Ja, men det är så. Här, ge mig en hand då. Ge mig en hand. Och så sätter upp en fot. Så ser vi. Och ta in då. Ta in då. Ja, kom igen. Bra atleten. Kliv upp. Vad ska du köra för något nu då? Du kan åka där. Vad kör du för något? Ismaskin. Ismaskin. Hoppa på. Ska jag hoppa på? Men då får du berätta, vem fick vi träffa efter matchen? Lucas Raymond. Lucas Raymond. Var han trevlig? Alltid trevlig. Det tackar vi för att han tog sig tid. Och vi tackar också Kevin Stenlund för biljetter till den här matchen. Grymt schysst. Uppskattas något enormt. Kom nu, annars sätter jag på. Okej, ismaskinschauffören, vart ska vi åka? Ska vi köra och hämta mamma i den här eller? Går det bra? Sätt dig. Ska jag sätta mig? Ja. Nu kan man se Panthers buskarna bättre också. Ja, hockeymatchen igår, den var magisk. Idag så ska vi ut på en liten utflykt här i Miami. Sista dagen som vi har här faktiskt innan resan börjar lida mot sitt slut. Så häng med. Vet ni vart vi är? I Miami. Ja, bra svar. Nej, men just den här platsen. Den sydligaste delen av South Beach kanske? Ja, South Beach Point South eller någonting. Ska jag filma här? Det är tippt utav Mikeen Skräcken Andersson återigen som har varit väldigt inkluderad i den här resan digitalt via sociala medier. Feta byggnader här och riktigt mycket så här sköna palmer och skönt lite gräs också nära stranden tycker jag. Osäkert om ni ser här så jag tar en print ifall inte. Men det vi har framför oss på andra sidan här, det är Fisher Island som ligger på andra sidan där. Ja, men typ som på ett promenadstråk längst ner på Miami Beach, South Beach, fast ännu mer sydligt utåt. Det ser skapligt rummet ut faktiskt om jag ska vara ärlig. Ja, bara brappa på med båten med det turkosa vattnet. Vad säger du, Magan? Ja. Men en liten parbild som ni kan kika tillbaka på om några år. Ska vi ta en bild här, jag till Nils? Ja. En parbild. Slå till. Slå till. Pappa, det var ödla. De hade en stegosaurus svans på sig. En ödla med stegosaurus svans? Ja. Ja. Okej, så efter en stund med fotografering och njutfullhet, kanske man kan kalla det, nere vid vattnet så hittar vi en lekpark till barnens stora glädje. Och det är mycket skugga här också. Det kan jag behöva som har blivit helt stekt tidigare dag. Så att det kanske blir en liten glass och lekpaus här innan vi kommer ner vidare mot själva piren då.
åka den? Ja. Ja, varsågod. Tack så mycket. Yes, det var varm. Och var varm. Men sitt på klänningen då. Och nu ställer du upp. Gick det bra? Gick det bra? Mm. Var det rolig? Ja. Ja, vad kul. Ja, vad kul. Är du god tjej? Ja. Ja. Jag kommer. Så. Mamma, jag läser dörren. Ja. Oj. Oj, var det kul? Fart. Fick du fart? Ja. Vill du köpa glass? Ja. Okej, kom så går vi och köper glass. Det där är grann glass. Ja, vill du ha sån? Ja. Jag gjorde det jävligt. Jag har en glass. Jag har en glass. Hallå, vi har inte betalat den. Har du betalat den redan? Ja. Vilken valde du? En strutglass. Här, varsågod Lili. Eftersom alla andra är badkukor här, förutom jag och Vince, tänkte jag kan ju bidra till som lite positiv stämning här. Så jag ska också springa och flaska av mig lite grann, tänkte jag. Kör vi, Vince. Kan du visa mamma hur man ska göra? Alltså jag tänkte att mina glasögon skulle skydda mig, men det vattnet fastnade liksom innanför glasögonen så jag såg inte. Snygg och stil. Ormen. Kör du ormen? Masken. Vilken stil du har. Vad har vi sett honom? Inget. Han som står där, vi undrar vad han jobbar med. Ja. Vins du att det är polis? Det är det också. Okej. Det står Park Ranger. Tror jag att det uttalas. Ranger. Han heter parkeringsvakt. Ja, kanske det. Med pistol. Ja. Ja, från palmerna tror jag. Så. Ja, men efter en timmes fotografering och annat och njutning som vi har sagt så och en timme vid lekparken med det här gänget så börjar vi ändå närma oss piren längst fram här. Helikopter och lite flygplansreklam så här som de kör banderoll bakom. Det känns ju så sjukt Miami faktiskt om jag ska vara ärlig. Det är den största anledningen varför det tar tid. Men den här telefonen går varmt alltså. Sjung då Vince! South Point Park Pier. Vi är framme vid piren efter många om och men. Kolla, fint alltså. Brutalt, det kommer de på sina jetskis och lever life. Det var något där. På riktigt? Ja, det rör sig. Men vad tror du att det kan vara? Jag vet inte. Kanske en alligator. Alligatorer? Nej, jag tror inte att de Det är där framme, kolla. Så ser du fram. Ja. Alltså vilket vatten. Det är helt sinnessjukt att det ser precis likadant ut. Som på bilden. Ja. Vilket sjukt vatten där. Jättefint. Alldeles såhär turkos typ i början.
Det syns så bra i glasögonen. Ja, faktiskt. Man ska få sätta från den här point of view. Riktigt vackert. Det är annat än domkör här. Ja, verkligen. Domkörfabriken som man får njuta av hemma. Ja. Doften är ju underbar. Ja, hade ju hellre bytt ut den mot det här faktiskt. Det är så? Ja, det tror jag ändå. Hur mår du egentligen då? Jag mår prima ballerina. Hur mår du? Ja, men jag mår bra. Vad skulle du rata som var bäst här då på semestern? Vad sa du nu? Vad skulle du rata? Ja, men jag skulle rata den här platsen 10 av 10. Ja. Ja. Fint avslut. Faktiskt, väldigt fint avslut. Du är ganska rolig att ha med när du ska prata engelska. Ja. Vi har haft, alltså du är dålig på engelska, men vissa ord är lite norrländska. Ja. Och som jag själv också säkert säger. Men igår då träffade vi ju en kille som kom fram till dig och bara pratade med dig och berömde din tatuering och allt. Och så efter ett tag han bara, men what's your name? Och så du bara... Jag fick typ inte fram orden när riktigt, så jag bara, Mariah. Så han bara, Mariah. Inte Maria utan Mariah. Mariah. Det var lite internationell. Sorry, what? Och så skulle vi, det var i Uppsala, skulle vi dricka ramläsare tror jag. Men ja, men den där pomegranaten är ju rätt god. Så skulle vi käka på Whole Greens. Vad beställde du då? En Caesar-sallad. Caesar-sallad. Ja, hur känns det nu då? Hur skulle du rata den här platsen? 10 av 10. 10 av 10. Speciellt om man får en fisk här nu. Då kommer jag tänka på din pappa. Ja. Ja, den här piren har ju kommit lite till vägs ände och så har också våra vloggar gjort från USA. Jag vill se en haj! Du vill se en haj, vi får leta vidare. Tusen tack för att ni tittat, glöm inte att lämna en tumme upp. Och vad ska man göra, Magan? Prenumerera. Och på engelska då? Subscribe and leave a thumb up. Tack och hej! Tack och hej! Tack och hej!